Det luktar under. Hej, neighbors. Hallå. Hallå. Vi har tänkt oss att vara över i detta byggnad. Denna byggnad. Ja, denna. Ha? Som våra klasskompisar. Så att vi inte klarade. Så nu ska vi bevisa för dem. De tror att det spökar. Löjligt. Att det inte spökar inne. Och vi klarar att sova där inne. Kom och sen. Så, nu går vi ut. Hej igen. Nu ska vi gå in i byggnaden. Så, nu går vi in. Hej igen. Nu hade vi tänkt att hitta ett bra gömställe. Eller så. För alla fake monster. Bomben! Någon som vet. Ja, ska vi fixa ordning lite då? Ja, vi kan lära dem bygga någonting. Ej, fan, kolla här. Här var gött. Ja. Här kör jag så, va? Jag tycker den ser lite liten ut för dig. Nej, den är så rymlig så. Ja, kan få. Det är en eftertanke. Kan man nog lägga till? Nej, lägg av. Någon sån här. Vad ska du göra? Jag ska skita. Nu! Vi ses igen när han har skitit klart. Men tjenare, vi hade faktiskt tänkt att ha en budtävling. Vad säger du om det, Linus? Rätt kul. Ja. Så, ni bygger och jag visar vad ni har byggt. Bygg. Men Oskar då? Han är inte sketare, kan man säga. Han har varit i 20 minuter nu. Jag hämtar honom. Hej då. Ha det så trevligt. Hej då. Thank you.
hela vägen. Okej, okay, byt batteriet står den. Nej, jag måste ladda. Ladda. Nej, det finns alltid lite... Har, filmar du? Va? Vart är jag eller? Nej. Men du filmar inte. Sen när man springer kan man göra så här.